dunde bus sul dotto dalle liche per svariare. Dore ne vi fritid 2003 så berättade de som sålde huset att det hade legat ett soldattorp där tidigare. Hade tidigare ägare sagt. Och jag började forska lite grann då, för att jag är släktforskare. Ja. Skulle jag säga. Och jag hittade lite uppgifter där. Jag gick iväg till krigsarkivet och forskade vilka de här 10 soldaterna var. Mm. Och vilka som hade bott där senast.